talade med Ekobrottsmyndigheten. Vi talar med Ekobrottsmyndigheten. De sa, kontakta Skatteverkets experter. Vi ringde Skatteverket. De sa, kan ni skicka frågorna, sa de. Ja visst. Hur stort är skattefelet i Malmö? Hur mycket betalar företagen skatt? Och hur mycket borde de betala? Hur många företag granskar ni? Hur många döms? Vilka möjligheter har Skatteverket att jobba mot skatteflykt? Vad behöver just ni för att förbättra ert arbete? Luxemburg Leaks då? En revisionsbyrå som ger råd åt regeringar i skattefrågor samtidigt som de själva sysslar med aktiv skatteplanering. Är det okej? Vi frågade. De skrev aldrig tillbaka. Istället blev vi uppringda en morgon av Skatteverkets presssekreterare. Pressekreteraren sa att våra frågor var underliga. De är antingen för specifika eller för breda, sa pressekreteraren. Om skillnaden mellan företagens 22-procentiga skatt och hur mycket de faktiskt betalar in, sa pressekreteraren att det är därför vi inte någon statistik på. Varför skulle vi vilja göra det? Pressekreteraren hade inte heller någon siffra på hur många som jobbar med att granska företagen. Vi är en stor organisation, sa pressekreteraren. Vi är över 10 000 anställda. Och hur många granskar de då? Och hur många fälls för skattesmitning? Ja, det är inget vi har siffror på, sa pressekreteraren. Varför skulle vi ha det? Det är inte Statistiska centralbyrån du ringer. Vi har inget mål att haffa si eller så många skatteplanerare. Pressekreteraren sa att i likhet med polisen och parkeringsvakterna har Skatteverket inte en viss brottskvot som måste fyllas. New Public Management. Det är precis vad polisen och lapplisarna förväntas göra. Fylla en viss kvot. Pressekreteraren sa att det var märkligt att vi först använde ordet flykt och sedan plötsligt talade om fusk. Skatteverket ser det inte som fusk. Det handlar om olika sätt att se på lagen. Jo, hur långt är ett snöre och så vidare. Men ett företag med vinst på 135 miljoner som bara betalar 0,4% i skatt. Är det normalt? Det går inte att säga på rak arm, svarade pressekreteraren. Skatteverket sitter inte på åsikter om 500 000. Nej, nu börjar det flimra lite här. Glöm inte BEPS. Vad får OECDs studie om land-för-land-rapportering för effekt egentligen? Där får ni fråga de regeringar och statliga institutioner som arbetar med detta, svarade pressekreteraren. Ja, Sverige var med och gjorde den studien. Skatteverket fick en bakläxa på skattefelet. De grundade uträkningen på opinionsundersökning. Inte ens stickprov gjorde den! Längtar man verkligen efter en chef? Vem är den starkaste parten i kampen om hur världen ska se ut? Politikern, företagaren eller advokaten?